har vi det här med Prim. Vi håller på att vänta på Pontus och Jack som kommer också. Jag förbereder inför nationaldagen. Där är Pontus. Ja, Pontus. Han blir rätt säkert. Ja. Ah, ja. Så nu har vi skådat upp oss här vid Prim, där vi alltid brukar mötas. Vet inte om några fler ska komma faktiskt än, men vi lär dra och hitta på någonting. Ja, men tag i alla fall. Oh my god! Vi har Pontus Supra, Davids Volvo och min Lexus. Snäller du fram? Jävla båt. Så här måste sänka David. Nej. Du får stumma den. I så fall fina coilovers. Fast det kostar pengar. Mycket pengar. Orkat. BC har gjort coilovers till 7940. Ja, men jag läser recension då. Eller det är JSP-grejen. Nu är Ragge här också. Tja! Tjena! Är det din bil eller? Den bilar. Tjena. Det går inte att stoppa den här timmen. Ja. Ja. Vi väntar på dig. Jag tror det fan dirt. Jaha. Fyra. Rally. Fyra. Har du dirt rally? Ja. Det är fett kul, vi borde spela någon gång. 920. Har ni också det? Jag är också det. Vad fan har vi inte spelat tillsammans för? Jag har det på Xbox. Fan. Vad har du det? Dator. Bra. Då får vi spela någon gång, Ragge. Ja. Yes. Det blev att dra till ICA till att börja med. Köpa lite dricka eller någonting. Så får vi se vart vi hamnar. Pontus skrapar här också då. Nu är vi i IKEA. Vi mötte Foppa och Sebbe Lokko här. Tjena Sebbe. Tjena. Hur mår du idag? Jag mår bra. Jag har haft länge. Ja. Hallå, den där var inte han. Den där var ju sämst. Den där är kastad. Ska du äta upp din tröja? Hurra! Ni blåser! Högre. Högre, ja. Han är min! Nej! Jag fångade den i tröjan, vänta! Nej, jag. Vad fan tog jag mig? Där! Aj! Jag slog mig själv! Okej, nu jag tar den här, Vänta. Jag var fan tyckte väg. Där, fiktiver! Nej, jag sätter den nästan i halsen. Det stannar ju! Det var rakt. Det var en mojnäng. Som om du kollar. Nej! Jalla! Nej, men fan, jag missade. Wow! Men det där är fusk. Jag fångade den också. Ja, men det var bara så på. Du får igång. Ja, men vilken ska jag ta? Jag stannar på bara... Ja, men det är så här som en hund, vilken ska jag ta? Ja, eller hur, det var kanske typ 3 stjärnbomba.
Aj! In i näsan! Okej, två samtidigt. Om ni båda sätter det här, alltså två. Okej, vi måste sätta ett sådant. Va? Tänk att jag skulle fånga båda. Ta antan. Det är oläckligt. Nej. Jävlar vilka tricks. Vad hände då på tappa byxorna? Jag är fri, jag är fett fri. Jag är fett fri kaka. Jag tar den. Kolla min fetan här. Jag tar den. Jag kommer bara tappa allt. Men du tappar ju brallorna redan nu. Käften! Vem kan sparka den närmast E4-an? Vilken? Fast E4-an ligger inte ens där, den är typ där borta. Långt. Jag kan. Tjena! Tjena! Vad tycker du om stuker då? Fan, varför den har dimljus? Jaha. Så när vi tagit oss till draken hade tänkt köra bollkull. Vad ska man kalla det då? Jag vet inte vad vi ska göra. Jag antog att det var det vi skulle göra. Jag vet inte vad vi ska göra. Vad ska vi annars göra? Nej, när man klättrar i draken och så kullar man varandra med bollen. Det är taskigt, Andreas. Jag får aldrig reda på sånt där. Skulle han kunna ha varit med på den där grejen där då? Han kan ju inte liksom klättra i fettställningen heller. Vi kan sitta på en bänk då. Ja. Exakt. Vi sitter på en bänk för Andreas skull. Tack så mycket. Krigsveteranen. Nav. Men jag kan faktiskt röra mig. Jag har badat i havet med den här. Så man skulle spela fotboll. Och Ragge och jag bestämde oss för att inte spela fotboll. Så vi ska leka i gungan istället. Vad är det för någonting? Jag vet inte, det är någon sån här snurrgunga. Det var spysigt. Ja. Ni kommer ju dö. Ja. Det är ju en definitionsfråga om vi dör. Jag snurrar på min tutta. Det blir inte där. Don't spin me. Ja, men jag är ju Dodde champion på den här, va? Ja, och sen slutar med att bara... Jag kommer ramla och dö, alltså. Nej, Pontus, Pontus, gör det inte. Jag måste tumma skon på sandlådan. Nej! Det är roligt när det är så på, så man fixar grejer. Men där gjorde du inte bra. Nej, jag funkar med tutte. Jag såg det nu. Jag vet enklare vad det här är, alltså. Skört, man skit. Det är dags twerk practice. Ja. Jag är så här för gamling och nybörjare. Om de behöver lite hjälp så här. Danne, ska vi dra klätterväggen? Klättervägg? Kommer ju ramla och dö. Ja, men nu. Jag tror den här är lite trasig, känns det som. Hela skiten är ju sned för fan. Aj. Ja, Pontus blir inte fylla. Ja. Och vilken kräftgård. Vad fan är det här? Här också. Jag kollar, den här ser helt trasig ut. Ska det verkligen vara så här liksom? Den är ju fan paj. Fan är här? Det är någon som har sågat av den. Ja, kolla, den är fan avsågad här. Och i sidled. Och här. Nej, kolla! Jaha, den här ska ju här den ska vara här uppe.
Vad fan har såg jag ta off? Jag har mig såg på riktigt för att förstöra det. Men orkar. Det är säkert någons barn som har gjort sig illa i den och så har de tagit hem det. Nu ska du komma bro här. Den här ska ju gå så här. Den här ska ju gå liksom. Ja, man ska ju klättra över den. Den ska ju gå här uppe. Ja. Ja, jag vet. Kom igen, vi bygger ihop den. Nu bygger du bob. Jaha, bygger du bob. Har du med dig plankor och spik? Nej. Lunkar jag bara. Jag ska vara lite så här försiktigt. Hoppas den där bara ramlar backen. Jag såg inte att de här var ansiktet. Åker du kana? Ja, glid ner till fölet. Måste avsluta. Ja, här får man. Vad kul att man nära vattnet bara ramlar bort. Hur sker det vattnet? Bada lite! Ja, du klarade hinderbanan, Jack. Ja, jag vet. Duktig pojk. Jag fick en pinne som belöning. Främ. Jag så kyrkar vi. Jävlar! Aj! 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 Nu är Micke och Emily här också. Ska leka med oss. Hallå! Det är bara att klättra upp. Absolut. Bara sätta dig här. Ja, men du har ju ett fotsteg där och så har du en stång här och så har du ett fotsteg där och så har du rätt med ingen. Det är någon som har sågat sönder den. Såga. Ja. Det du står på ska ju sitta där uppe. Gå bra. Helvete vad våget det vart där. Att det är vindigt. Alltså, har vi kul eller? Vad säger du? Jätte. Ja. Andreas ut och är roligast av allihopa. Du kan hjälpa till också. Ja, jag måste bara fisa. De ska försöka laga den. Ja, men det är väldigt mycket att prova. Du valde att stå där. Jävlar vad läskigt det kändes. Får bara ta den. Jag vill falla allting på en sida. Ta den nere, pappa. Vad ska jag göra? Ja, men du ska ju ta den. Hjälp! Pappa, du har ju... Hjälp! Ta den nere, är du dum eller? Vi ska laga den. Hur fan, du har inte såna här jävla ribber. Nej, men du får visst bara. Pontus, visa muskler. Ja, kom bara sätt. Pontus eller du får ta den. Eller lim. Kör runt armarna. Lyft upp. Och så kommer någon unge nu på måndag bara, åh, den är lagad och så bara dör de. Nej, det går inte. Det går inte. Vi ska få se. Ja, poppa måste. Poppa. Fastlägga, håll koll på det så hjälper jag grannen här. Akta dig, Micke, du kan inte gå under. Jo då, det är lugnt. Så nu inte vi jakten. Fan, det kommer ju dö barn här på morgonen. Ja. Vänta. Fatta vad glada barnen blir när de kommer imorgon till skolan. Och bara, de har lagat den och så börjar de klättra och så kommer de dö. Ja, ska jag testa att gå över då, grabbar? Nej, men snälla. Vad gör du? Danne. Hallå, vi kan fixa den här åt dig också nu. Ja. Va? Nej, det glider iväg. Ja, den glider. Eller du, jag har typ alltid de här byxorna. Du ska inte ha det blåa. Nej. Jo. Men det kan man gå på nu. Ska du gå över där? Då kommer du fan dö. Det är du som är meningen. Jo, jag måste. Men alltså, vem har så brist på liv att man på riktigt väljer att såga av en sån. Hur fan tänkte jag nu? Jag är redan dess, alltså. Jag vet inte hur du har tänkt. Jag har det här lossat. Då poppa. Det är den vänta, du är fan galen, Micke. Eller? Men det kommer åka, och när ramlar kommer åka. Nej, vänta, akta mina mexikaner! Jag håller inte handen för att jag kan stå med på höger. Det här sitter ju fel folk. Jag ska gå över, vi får bara, jag ska vara hit. Ja, Micke, det här. Micke, du behöver skjuta lite. Massa Micke, den... Håll i dig, Micke. Jack kommer. Om du ska gå där, då tänker jag hoppa ner. Micke, men Micke, Micke. Hoppa, Micke. Jag tar hur skallan. Jag vet. Vi kanske inte borde fixa det, då kommer det skitunga. Bara ja! Kan jag få hoppa ner? Kan jag få hoppa ner? Ja, det är studenten på fredag så det är bara att köra. Summer 17. Beat 17. Du skulle släppa in när du åker ner dem. Nej, men det är slut. Så får bara. Lite högre upp. Åh, träningsverken. Ja, gå nu då, Jack. I know you can do it. Ja, Jack, gå. Hoppa lite, hoppa lite. Vänta, grabbar. De här är ju fan avkapade också. Är dina? Den här är ju fan av på mitten. Ja, den där är också sågad. Den är också sågad. Ja. Det är ju fan livsfarligt att vara här. Tre av dem. Nej, alla förutom den där är avsåg. Kolla, där är han av. Nej, skaka inte på den. Där är han av, där är han av. Jag går ner alltså. Elina, här, ta kameran. Ska du gå då? Det här är ju fan också av.
Banga i sista sekund. Hela skiten i. Hoppa, du får en snus nu då. Här kan man lägga i bilen och låtsas att det är en varningstriangel. En dosa strong vill jag inte ha. You're a maniac. Kolla, de svävar ju för fan där. Vi stod på den här, Elina. Kollar du inte vad du klättrar upp på innan du klättrar upp? Vad säger du om det här? Jag säger att det är brist på liv, alltså. Ja, verkligen. Sådär, då var jag hemma för idag. Vi gjorde inte så jättemycket idag. Vi mest åkte runt och bara softade lite. Men det var rätt kul ändå. Så jag hoppas att ni gillade videon, så ses vi igen imorgon. Hejdå!